Hey, you hater Muhammad Mahyoub. You scabrat a dog, you are intelligent bara femminuter, at brat om en learnings melik hater. You scabor ya med nonting kallas lerande strategier. Lerande strategier, you bor ya med första sag, det skaber ord för råd och upprepa. Ord för råd är grunden för varje språk. Därför får ni memorera hur mycket som möjligt av dem. Ni bör alltid länka de nya orden till vardagslivet. Ni bör också upprepa dem högt om och om igen och skriva om dem många gånger för att memorera dem bra. Andra strategi, praktisera. Egentligen, vi har ett aktivitet i kommunen, det kallas språkvän. Jag brukade att jobba med kommun Östra Vinge, så vi hade den här projekt, kallas språkvän. Nyanlända kan få liksom svenska som en vän. Kan hjälpa honom eller hjälpa henne med språket att komma in i samhället. Vi har andra projekt kallas språkcaféet på kyrkan på onsdagar. Alla är välkomna till det här projektet, eller det här caféet. Så svenskar och nyanländare kommer tillsammans och pratar och umgås. Och det var jätte lyckas projekt. Tredje saker, det är lässtrategi. Lässtrategi, när du läser något på svenska språk, till exempel bildtext under bilder, tidningsartiklar, berättelser och lättläst böcker. Tänk på begrepp som kan vara relaterade till vad ni läser. Det hjälper mycket er att förstå mer. Hopp över de orden ni inte förstår. Läs avsnittet flera gånger. Granska dina förväntningar och varje gång du läser förstår du mer. Tredje strategi, talande strategi. Talande strategi, ni behöver inte veta alla orden för de saker ni vill säga. Så ni kan beskriva med enkelt språk. Ni kan använda er av ord som ni redan kan för att framföra er åsikt. Läs er text igen och korrigera skiljetecken och stavningen. Till sist, man kan behärska alla grammatik i språket för nytt språk. Man kan behärska alla grammatik, men det betyder inte att man kan prata eller förstå någonting. Därför måste ni träna kontinuerligt. Att lära sig ett nytt språk kräver stor insats. Men det finns olika sätt som låter er påskynda era framsteg och försöka att förstå andra folks språk och kultur. Tack så mycket.